Det här är några produkterna i Safir-serien från JE Elektronik. Fjärrstyrning med inbyggt nödstopp och display. Häng med, ska jag berätta mer. Safir-serien består av en rad olika sändare. Det finns handsändare med olika typer av utföranden och olika antal knappar. Och det finns också midjesändare i ett par olika utföranden med joysticks och med styrspakar. Alla de här produkterna, de har en inbyggd display och det finns möjlighet att anpassa innehållet på displayen för att visa olika funktioner. Samtliga de här produkterna har ett inbyggt nödstopp, antingen direkt här för handen eller här på sidan som på de midjeburna sändarna. Och det finns ett antal funktionsknappar, som i det här fallet så har vi de är inkopplade till en liten robot. Och här på displayen så har vi då valt att lägga upp texter för de olika knappfunktionerna. Och genom att det finns en display så finns det möjlighet att anpassa ganska mycket. Det kan vara knapptexter i form av bilder, det kan vara knapptexter i form av texter. Och dessutom så finns det möjlighet att lägga upp flera funktioner för varje knapp man väljer mellan olika sidor. På mottagarsidan, där finns det till exempel möjlighet att ha reläer som den här mottagaren som har ett antal reläer och där då varje knappfunktion motsvarar en eller flera reläer. Och det finns också mottagare som kan kopplas direkt in till styrsystem, till exempel med Modbus eller Canopen. Den mottagaren, den är lite mindre, kommunicerar via RS485 in med styrsystemet. Och det fina med när man kopplar ihop det med ett styrsystem, det är att det som syns på displayen, det hämtas från styrsystemet. Så där kan man välja helt fritt vad som ska hända. Trycker man på en knapp till exempel så kan man visa en valfri bild i displayen för operatören. Och på det här sättet så får man med sig informationen precis dit där man behöver informationen. Man behöver inte gå fram och läsa av en display utan man kan alltid se i klartext på displayen. Sändarna, de har ett batteri på baksidan och intelligensen, den ligger i mottagaren. Det innebär att det är väldigt lätt att byta sändare. Man kan till exempel använda den här sändaren eller byta till den sändaren, ja, beroende på applikation. Och sändarna kan även byta mellan olika applikationer. På en del av sändarna, som till exempel den här som vi har, där finns det en IR-mottagare längst fram. Och den här IR-mottagaren kan användas antingen till att associera ihop en viss sändare med en utrustning. Säg att du till exempel vill styra en speciell truck. Då kan du gå fram och associera ihop sändaren med just den trucken och den mottagaren och sen styra funktionerna. Den kan också användas för att begränsa ett område så att man till exempel måste stå på en viss plats för att styra en truck, kran eller travers till exempel. Det kan också vara att du har en travers som är i taket där du vill helt enkelt att användaren ska följa med traversen bort, och om han eller hon kommer en bit utanför användningsområdet, ja, då stannar den helt enkelt. Vissa av mottagarna har analoga utgångar och det används ju framförallt då när man ska köra med joystick, om man har kranar eller annat som drivs med hydraulik. Det finns också ingångar på mottagarna och i det här fallet till exempel så visar vi en analog ingång där man direkt på skärmen kan få återkoppling i form av hur tung last det är till exempel. Det finns också möjlighet att för operatören visa olika larmfunktioner direkt i displayen. Och all text här är anpassningsbar oavsett om du använder ett styrsystem eller om du använder den relämottagare som finns till den här serien. Så kan du se och styra exakt vad som ska synas på displayen. Det här är en väldigt flexibel serie av produkter som finns i en rad olika utföranden. Den är otroligt användbar med tanke på displayen som faktiskt gör att man får med sig informationen dit där man behöver den. För mer information, titta gärna på vår hemsida induowireless.com eller hör av dig till oss på telefon eller mail så hjälper vi dig vidare. Tack för att du lyssnade.